Det är mitt ute i skogen. Det finns ingenting. Alltså det är en mil till närmaste granne. Vi har ingen elektricitet eller varmvatten. Min inspiration kommer mycket från naturen. Så länge jag kan minnas har min familj alltid varit mycket i naturen. De blå bergen i fjärran. Älvens ömsom kraft, ömsom stillhet. Skogarna. Där finner jag ett lugn. Att vara ensam mitt ute ingenstans, omgiven av bara natur och den enorma stabiliteten naturen är. Berg, vattendrag, skogar. Även om de är förändliga är det så långsamt att vi knappt ens är medvetna om det. Det är något otroligt rogivande och stärkande i det. Blått går ju mycket genom mina tavlor. Oavsett om jag till en början tänker måla i en annan färgskala blir det alltid till slut blått. Det tror jag har att göra med dess kalla, nästan melankoliska känsla. Min favorittid på dygnet är precis mellan dag och natt. När allt blir lite sådär dämpat och blått. Det finns en fin melankoli då och allting liksom sakta ner. Ljuset, bergen och vattnet. Det är en väldigt stor kontrast till modellandet och att resa mycket. Och jag tror att det är just därför som måleriet har blivit en viktig punkt i mitt liv.